Ska jag köra? Ja. Är du nervös? Lite. Om jag kraschar den här så är det ju fan kört. Det blir dyrt. Nej, men skärp dig. Så backar vi. Mamma, jag fattar. Backa. Alltså, du är den mest irriterande personen man har i bilen här. Är du? Du måste trycka in knapparna. Och så backa försiktigt nu. Nej, titta rätt bak. Lyssna på mig. Rätt bak. Nej. Hallå. Men jo. Titta där. Du får ju upp ratten. Du ska inte in i bilen. Titta bak. Låt mig köra. Nej, nej. Nej, sluta nu. Nu backar du. Fan vad jobbig du är. Nu backar du. Det är helt sjukt. Kan du hålla i där? Kan jag få köra nu? Du är så jävla. Okej, kör på. Vilken knapptryck. Kan du säga snälla mamma? Snälla. Ja. Vilken pers. Så, jag tittar vad duktigt. Skit, vad stopp det räcker. Perfekt. Vad duktig du är. High five. Nej. Okay. Så jävla jobbigt att köra bilen. Herregud alltså.